Leverera kan man verkligen säga att Dennis Everberg gjorde. Han var med och spelade fram till det där målet som är 1-0 Växjö. Ja, den Brodecki som gör det. Everberg med pucken där till Plätt som tar avslutet. Och så Brodecki väldigt påpassligt där och slår in den där på volley. Sen kom kvitteringen. Den kom i powerplay för Leksand och det är Marcus Lauridsen som gör 1-1. Lauridsen som spelade mest av samtliga spelare den här kvällen och också gästernas enda målskytt i numerärt överläge. Andra målet för säsongen i powerplay för Leksand. Sen är det Sam Marklund som får den där möjligheten. Gör inget misstag utan återger ledningen till Växjö. 2-1. Marklund är förvärv från Timrå som gör sitt första mål i Växjö-tröjan. Sen var det powerplay som gällde och Dennis Everberg var receptet för Växjö den här aftonen. Här från nära håll gör han 3-1 i början av den tredje perioden. Nyförvärvet från AHL och Colorados organisation alltså. Det var fjärde målet för säsongen för Everberg och han var inte nöjd med det. Det var Leksand som stack upp på den där möjligheten för Alexander Ytterell i ramen bakom Andrén. Men powerplay och Dennis Everberg var det som sagt. Det är han som håller sig framme på den där returen. Femte målet för säsongen, andra för kvällen och 4-1 till Växjö. Som sagt, vilken drömstart på säsongen för Dennis Everberg. 2+1 den här aftonen.